Mårten Andersson är min kollega som aldrig tackar nej till kvalitetsprogram. Han har gjort Guinness Rekord TV, han har gjort Kändis Robinson, han har gjort Let's Dance och mycket annat folk har förträngt. Och så får han massa skit här för att han har legat runt och hit och dit. Ha ha ha, han är snuskig. Jag tänker inte skämta om det, Mårten. Det finns ingenting att säga om det. Det känns bara taskigt, tycker jag, eftersom hans kuk trillade av igår. Kroppen stötte bort den och det är ingenting vi ska skoja om nu. Utan nu släpper vi det och går vidare, precis som hans snopp gjorde. Då ska jag säga välkommen Mårten Andersson! Vi kan börja med dig, Hasse Brontén. Han är ju den komiker som alla tjejer tycker är absolut snyggast. Vilket ju är helt jävla absurt. Med tanke på att du ser ut som en gammal monchichi. Det stämmer faktiskt. Ja. Exakt, det stämmer. Ja, det stämmer. Hasse Brontén, eller som han kallas runt Stureplan, kommissarie Klamydia. Konstapel Bock. Eller kort och gott, herr Fritzel. Hasse Aro, när jag ser dig så tänker jag mysknullare. Du... Han ser ut som en ädel porrstjärna. Lite i den här höften, fast ändå med snedbenan intakt. Det är Hasse Aro för mig. Hasse Aro har jag tittat på väldigt mycket i TV. Han är ju Mr. Efterlyst. Den utav de två i programmet som man förstår vad han säger. Den andra vet man ju aldrig riktigt. Är han vaken eller sover han? Det är ju en intressant människa, Leif GW Persson. Men frågan är om inte Hasse Aro är snäppet vassare. Han kan ju komma in från vilket håll, från vilken kant som helst i TV-studion. Ingenting är omöjligt för Hasse Aro i en Efterlyst-studio. Det brukar se ut så här. Ring in 08-702-0090. Har ni sett den här mannen? Våra poliser jobbar för er räkning. Det var lördag den 16 april som den finska kvinnan kom gående i. Polisen misstänker att det finns en brottsling som har sett. Det var i lördags kväll som mannen... Vad i helvete? Kvällens huvudgäst, Robert Aschberg, en imponerande herre. Robert Aschberg är en människa som tänker stort. Det är stora bilar, det är pansarvagn han kommer till kontoret med. Åker han båt så är det färja han väljer. Idag kom han och hans entourage hit till Grillad i helikopter. Eller ja, entourage var väl att ta i. Det var bara Gert Fylking som var med, så det var mer maskott han hade med sig hit. Men han kommer hit i helikopter, det är imponerande, det måste jag säga. Det är faktiskt den mest spektakulära entré någon har gjort i det här programmet sen Adde Malmberg dök upp på permobil. Det jag vill säga avslutningsvis till dig, Robban, det är att du har en oerhört uppfriskande icke-svenskhet i ditt sätt att vara programledare och vara människa. Jag är imponerad, för det är inte alltid jättebäst när Robert Aschberg gör någonting, men det är alltid intressant, och framförallt det är raka rör. Man vet vad man får. Robban kommer in i TV-studion och säger: välkomna till TV3. I kvällens program har vi Christer Pettersson på plats som ska göra lögndetektor. Var det han som mördade Olof Palme? Gert Fylking är på ölmässan i Nacka och kommer dricka varenda jävla öl som finns. Det kommer bli helt fantastiskt. Magnus Uggla spelar skivor och det kommer bli SM i Lammemang och Bari med all visa fittan. Häng med! Det är liksom tydlighet som man gillar. Så hatten av, Robert Aschberg. Tack!